Nu så ska jag filma medan jag spelar upp ett YouTube-klipp på min telefon. Och jag hade då tänkt att ta ett YouTube-klipp gjort utav Simon & Lewis. Om det nu ens spelar någon roll. Men i alla fall så har jag wifi-nätverk, 8 megabit, så det är ingen fara på den fronten i alla fall. Och nu när jag börjar spela klippet så borde jag flytta på bra, för det är inte förrän när jag snabbspolar som lagget kommer. Så nu ska vi se. Så om vi tittar på hans course error, eller vad man nu säger på engelska, det är han. Själva siktet, så ser ni att det inte laggar någonting speciellt. Men sen när jag spolar fram så kan du titta på hans sikte, så kommer du kunna se ganska tydligt att det laggar. Så som ni ser nu så laggar det ingenting speciellt, men nu tar vi och snabbspolar lite. Sådär. Och som ni borde kunna se så förekommer det små hack då och då. Där, där, där. Ja, hela tiden. Hack, hack, hack. Och som jag hoppas att ni kan se så laggar betydligt mer nu än innan jag snabbspolade. Och jag kör med wifi-nätverk och jag har bra uppkoppling, så det är inget bufferproblem, utan det här händer helt enkelt hela tiden jag snabbspolar. Men jag ska filma lite mer så får ni se att det verkligen hackar. Och det är bara att kolla på själva liksom siktet här i mitten av skärmen, så kan man lätt se att det laggar till. Det där vita siktet. Och när man väl har lagt märke till att det laggar, så tycker i alla fall jag att det är skitdrygt. Och ja, jag kan knappt titta på YouTube-filmer längre på min Samsung-telefon. Det enda sättet jag kan kolla på filmer, det är om jag låter bli att spola någonsin. Ja, där borde det räcka, så hej!